För att visa att du platsar ska du bränna en koran utanför en ambassad eller moské i huvudstan. Sedan kan vi släppa in dig i vårt stolta riksparti, även om du till det yttre liknar sådana som vi vill förvisa från vår enade och bleka folknation. Sånt patrask som du ska reta upp med din provokation.